Vi ska ju vara med i den här tävlingen då till att värma en Billys fan. Och då tänkte vi vara lite innovativa. Så vi använder ett bilbatteri. Och lite kablar. Stämma. Här känner du då, våran bilbatterisvärmda panpizza. Kolla! Smakprov. Gangsting. Ja, kolla, den är till och med ätbar. Han ber om mer. Billys original. Förpackningen säger 2 minuter. Och den menar 2 minuter. Det rekommenderas. Vi tog det från hans pappas liv.